Jag vet inte riktigt vad klockan är. Snart 9. 9? Ja. Mm. Vi håller på att packa det sista. Och vi ska tydligen checka ut vid 11 på morgonen. När vi tänkte att innan det så ska vi packa klart allting. Och sen så ska vi gå till någon typ något café eller något sånt där och typ äta fransk frukost. Nu är vi ute och ska se om det finns något litet café vi kan sätta oss på. Det är typ detta i så fall. Här är marknad. Vi ska hem snart, Jakob. Ja. Det stannar lite till. Vill du det? Nu ska det väl vara roligt. Ja. Fast det känns ändå som vi har gjort typ det mesta här. Och ändå visste vi inte vad vi skulle göra igår. Nej. Ja. Men jag känner så att jag vill inte planera för mycket. Nej. Det var bara stress. Och då ska vi inte hinna åka till Champs-Élysées flera gånger. Nej. Vi har gått kyrkor bland annat. Har vi gjort mer, shoppat mycket. Ja, varit på Disneyland 2 dagar. Ja, ätit ute en gång på restaurang. Ja. Vi får se ifall de här har något frukostaktigt. Det borde de ha. Nu sitter vi på någon café-restaurang och har beställt lite frukost. Where do you come from? Sweden. Sweden. Yeah. Welcome to Paris. Thank you. En croissant, lite franskt bröd och marmelad och lite kaffe på det. Här fick jag lite te. Et voilà, crêpe Nutella. Merci. Orange juice. Nu har vi kommit tillbaka till hotellet efter att vi har ätit på deras ställe. Det var jättegott, tycker jag. Jättebra. Ja, så jättebra. Hej. Och klockan är vi typ 10:30 eller något sånt där. Nej, jag råkade krossa mitt cake. Oj! Oj, men jag ska jag ha pengarna här i eller ska jag lägga dem i plånboken? Du har kaxen, jag slänger. Ska jag lägga dem i plånboken kanske? Ja, gör det. Eller nu ska vi ha någon. Räcker det med en 10? Ja. Eller jag vet inte. Nej, jag har väl framme dem då i fickan. Jag minns inte, det kostade inte typ 20 när jag åkte hit, men jag tror jag blev lurade. Jag kommer inte ihåg var han... Då visste vi ju inte vad man skulle knappa in. Men sen är det ju också rätt långt att åka. Så. Nu ska vi ta våra packningar och gå och checka ut från hotellet. Nu säger vi hej då. Hej då, hotellet. Hej då, hotellet. Hej då, hotellet. Ja. Mm, här har vi vår packning. Mm-mm. Så, det var inget kvar i kylskåpet heller, va? Mm. Så. Då går vi. Så.
Nu väntar vi på att ta tåget till flygplatsen. Vi har inget annat för oss att göra och sånt där, så att vi... Jobbigt att släpa på alla väskor. Ja, de är lite tunga. Så att vi åker ut till flygplatsen redan nu. Även ifall vårt flyg åker inte förrän vid 6. Ja, vi får hoppas att det finns lite affärer vi kan titta i under tiden. Och så. Ja. Köpte makaron för några dagar sedan. Tänkte jag ska ha med det hem. Krångel, krångel, krångel. Fint var det? Ja, krångel, krångel. Vi har precis gått igenom den jobbiga, vad heter det? Kontrollen här på flygplatsen. Och tydligen så fick vi skicka iväg min väska. En av våra väskor här, så då tog vi min. Och ja. Men vi plockade ut allt det viktiga. Ja, vi plockade ut datan och sånt där. Så vi har koll på det. Ja. Sen glömde vi att plocka ut iPad och allt det som rotade hela vår finpackade väska. Ja, jag hade organiserat så fint och så packade hon upp så det såg ut som ett helvete. Och sen var hon jätteotrevlig. iPad out of bag. Men det var svårt att förstå liksom hur vi skulle göra. Men nu har vi gått igenom all kontroll och skit och nu kan vi titta i affärer och kissa. Ja, det är varmt också. Hej Mela. Hej hjärtat. Vad har vi gjort? Vi har sett... Inte makaron. Mela har köpt söta nya lurar. För att jag behövde nya faktiskt. De är helt pratiga. Ja. Och sen har vi suttit och kollat på Idol lite. Ja, vi har ju missat någonting med. Så vi kollade i fatt på våra favoriter i alla fall. Klockan är 3 nu. 3:10 i klockan. Och vårt flyg åker 17:45. Ja, det tror jag. Det låter. Så vi ska väl gå runt lite till här på lilla flygplatsen. Så det är så tråkigt att det finns inte mycket affärer att se på. Nej, finns det bara Hugo Boss och sånt jättedyrt. Det är ju inte råd. Vi sitter på planet och vi åker om ett tag i alla fall. 6 i klockan nu. Då kommer kvart. Hade du? Ja, det var 2 stycken gamlingar som satt bakom mig. Ha? Och gubben hörde ju knappt vad hon sa. Hon satt och skrek till honom. Vem skrek? Hon är tanten till gubben hela tiden. Hon skulle säga någonting. Och du satt emellan dem eller? Nej, jag satt framför dem. Jaha. Och de skrek på svenska och jättehögt. Asså. Vad var det hon sa? Han missförstod hela tiden. Va? Du får ta och byta näsduk när du kommer fram till Köpenhamn. Så sa han, ja, jag hörde något om pizza. Men nu är vi äntligen i Köpenhamn, Kastrup. Och vi ska hämta min resväska. På rullbandet. Vi får se ifall den har kommit. Nu har vi båda väskorna. Jo, bra.
Nu sitter vi på en, vi sitter på en ersättningsbuss nu i Lund som ska ta oss till Hässleholm, va? Ja. Ja, och sen får vi se när tåget går från Hässleholm. Mm. Förhoppningsvis så kommer det gå snabbare, för den här ersättningsbussen står inte ens med på SJs hemsida. Mm. Vad är klockan? De har typ 8:50 skulle bussen åka, tror jag. Mm. 5:09 är det nu. Så ja, vi fick byta buss. Ja, vi fick byta buss igen. De var krångla. Mm, vi kommer alltid här. Det är ingenting sånt. Ja, fast det var den flygbussen. Ja, ja, vi får se när den här åker. Ja, denna ska åka nu kvart över. Mm. Och den som vi hoppar på först är tydligen åka halv. Så, nu är vi i Hässleholm och tåget ska, pågatåget ska komma när som helst. Ja, så är det. Mm. Är det min pappa som står där? Står han här? Det var inte fram än. Nej, det är inte som i Paris, jag tror. Välkomna hem igen. Tackar.